Hej vänner, bara kort berätta nu här. Det är mycket som har hänt på några timmar här. Har vi varit med min bästa barndomskamrat, ätit pizza. Har jag på att plocka här och fixa i min shop. Min bästa barndomskamrat och jag, jo, det är så. Och idag har jag varit och skrivit på ett kontrakt. Ett nytt ställe har Gud öppnat i mig. Och jag är så glad. Så glad. Att det finns en Gud som fyller på. När glaset är tomt så fylls det på. Se, jag gör något nytt. Renu visar sig. Märker det inte. Jag gör en väg i vildmarken. Strömmar i öknen. Och det här stället vi nu har skrivit på här idag, det är från Gud. Allt det här som här ska ut härifrån, jag måste flytta härifrån, och det är jätteledsamt i sig. Men det kommer en ny tid. Det kommer en ny tid med nya möjligheter, nya utmaningar, nya vatten att fiska i. Det kommer en ny tid till detta land, till vår stad, i vårt liv. Det kommer en ny tid. Bojor ska brista. Fången blir fri. Det kommer en ny tid. Miraklarnas tid. Musik. Befrielse. Helanden. Öppningar som vi inte har sett förut. Det kommer en ny tid, nya instrument, nya toner, nya variationer, nya ackord. Det kommer en ny tid, en ny början. För Gud är god. Det har varit bra här, men det blir ännu bättre på nya ställen. Ännu bättre, för Jesus är med. Han är alltid med. Be ska ni få. Sök ska ni finna. Bulta på så ska dörren öppnas. Så är det. Gå vart jag än sänder dig. Och tala vad jag än befaller dig, säger Herren. Packa dina lådor och åk iväg. Som Abraham. Till ett land han inte visste någonting om. Han tog sig iväg och for iväg och visste inte vart han skulle komma. Så är det med mig nästan. Men tills idag. Idag fick jag Herrens svar på mina böner. Jag skrev på kontraktet och ställde mitt medan det senare. Jag är så lycklig och glad att det här är nu gjort och klart. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Den Gud älskar, lyckan får. Och här är några chokladbitar kvar. Jag har en fest nu. Min bästa vän och jag har varit på pizza. Har varit och pratat i nya ställen och länge, länge. Och gläst tillsammans. Så det är bara att jubla och gå vidare. Och ta en sång på piano. Det kommer en ny tid i detta land. Anden ska falla, sätta hjärtan i brand. Bojorna brister och fången blir fri. Det kommer en ny tid, miraklernas tid. Yeah! Så är det! Woo! Tack Jesus!